first point is that we need to fix our measurement toolkit and substantially improve it from what we are using today, because it's simply not capturing reality. To me, you know, when companies say, but you know, why should we disclose externalities? I say, look, if you're a responsible company, you answer me this question. Why would you not want to disclose your impact on society? If you're a responsible company, you would, right? That's what is this process that Sviascog has engaged, is basically what I think every responsible company ought to be doing. Och det är rätt fascinerande att se de här staplarna i förhållande till varandra, hur det här alltså rör sig om 1,2 miljarder ungefär i rörelseresultat som vi har, och sammanlagt har vi betydande värden i de andra kapitalslagen. Vi är övertygade om att det här kommer både att öka lönsamheten och förstärka naturvärdena i våra skogar.